Ja, nu är det inte så många små barn här, men det finns en hel hög med stora barn där uppe. Och jag tycker allihopa kan vara med som vill. Kom igen nu, tjena. Så kom. Va? Flera. Ja, du kan flytta ihop dem lite grann. Gå framåt lite, Max. Så. Vad ska jag göra med Så. Vi ska på den där hunden. Och sen få Susanne en flaska med vatten. Jag vill inte på Nisa. Som står längst ner har varsin flaska med vatten. Och sen de som står emellan har skedar. När det är slut med vattnet i de flaskorna som är vatten i, då ska vi mäta och se vem som har fått ihop mest vatten på den andra sidan här. Då ska ni hälla emellan med skedarna. Så att du ska hälla emellan. Så att John börjar med att få vatten i flaskan utav Gustav, heter det? Ja. Och sen häller han i Lenas sked och Lena i Annas och sen så vidare bortåt och till flaskan. Nej, det är inte på någon tid det här, utan det gäller alltså att få så mycket från flaskan som möjligt över i andra. Hur långt är det? Du får vatten av Susanne. Nej, vilken fos! Vi ska fortsätta där bortifrån. Mera vatten, mera vatten. Hela tiden. Försiktigt, så besparar han vatten. Hela tiden. 17, vilken fos! Jag har så mycket vatten kvar här. Ta bara lite här nu. Det här blir perfekt. Jag är proffs på hela kvällen. Ja. Snacka inte så mycket här. Ja. Det går bredvid brädan. Alla måste gå på brädorna. Vi går på kommando. Ja, vi tar vänster, höger, Klara. Vänster. Pappa. Andreas smäller startskottet här nu. Klara, färdiga. Hon smäller till ordentligt så här. Gå! Vänster, höger, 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 vänster, höger,
vänster, höger, vänster. Det känns jätteskojigt. Det är liksom att man fortsätter att pumpa luft här. Ja. Och jag säger, vi var ganska duktiga. Ja, vi var duktiga. Ja, slutet är ju inte som på el så kunde jag få långt på el. Ja, jag kom igång. Ska vi ta resten med? Okej. Jag väntar för att jag sätter ihop dem lite för. Men det är klart att ta det bort två dagar som är väldigt jämna. Det är vilken kant. Så jag tar tag här, hoppar på så tar vi långa kliv. Jag tar bakom det då. Jag är inte så bra här på. Kan ta lite långa då. Jag får sluta den. Hej. Hej. Jägar.
Plankan, den måste man alltså vända och starta om på. Och bockarna likadant. Kör man i kullen bock så får man starta om här från början och ta allihopa. Det är bara den här bockraden vi ska sköta om. Ni kör på den här sidan. Och det laget kör på den sidan så ni inte kolliderar. Och då är det lämpligast så att den som står först i ledet hoppar i skottkärran. Så alla ska ha kört och alla ska ha åkt kärra. Ska du som dig? Gå! Hej Elisabeth! Hej mamma! Hej mamma! Hej mamma! Hej mamma! Hur fan ska du... Du gör bockarna tillbaka! Hej Elisabeth! Vad du med? Hej bockarna tillbaka! Oj! Jag har